Allt företagande kräver ju kunskap och kompetens, det vet vi. Och vi vet också att våra företag är relativt sett ganska komplexa. Dels produktionskunnande, men också liksom kunnande rent tekniskt eller i det här fallet att förstå att man leder ett företag. Marknaden förändrats oerhört mycket. Konkurrensen ökar, globaliseringen ökar, prispressen ökar. Men teknikutvecklingen gör det också möjligt att förändra verksamheten. Syftet med programmet är att utveckla företagare inom det gröna näringslivet. De som önskar att satsa på att utveckla företaget sitt, utveckla sig själv och de utmaningar man står inom. Och det är problemställningar som hållbar tillväxt. Det handlar om ny teknik, digitalisering. Man snackar om disruption och det påverkar också det gröna näringslivet i stor grad. Handelskompetens när det gäller den pedagogiska uppläggningen, de föreläsare och annat som kommer att medverka kommer också liksom betyda mycket för programinnehållet. Vi kommer ju börja väldigt konkret i privatekonomin och de allra flesta möter ju ekonomibegrepp dagligen. De allra flesta är nog mer vana vid att tänka på det här sättet än vad de själva tror. Alltså man fick ju helt nya glasögon. Jag kom in som en handlare och ut som en affärsledare. Det var så jag kände mig. Man lyfter blicken och tittar på en helt annan boll som rullar. När man har träffats och fått höra att alla kämpar med samma problem så kan man också se att det faller 10 ton ifrån axlarna när man inser att jaha, men det är så här det är att driva företag. Det är inte någonting som jag gör fel. Man behöver inte vara allt för nervös för att det här ska vara akademiskt och konstigt, utan man kommer känna igen resonemangen och få ett lite annat språk att klä dem in. Nätverkande som också föder idéer och kanske samarbeten som man inte har tänkt på tidigare, som gör att man kan växa som företagare och i sitt företag. En väldigt konkret nytta av ett sånt här program är att man känner sig mer komfortabel i dialogen med en bank. För banken vill ju alltid titta på kassaflöden, resultat och balansräkningar för framtiden för att se om det här är en verksamhet som man vill låna ut pengar till. Och att då kunna prata bankmannen eller bankkvinnans språk och göra sina egna argument rättvisa. Det hoppas jag att vi når. Om du är verksam i det gröna näringslivet så ta nu chansen och gör en rejäl investering i dig själv. Det kommer att betyda mycket både för ditt företag och för det liv du ska leva framåt.